här uppe följarna. Det är midsommarafton den 21 juni. Klockan är 12. Dagen. I den vloggen tänkte jag bara säga att ta upp ett litet ämne. Litet. Men sommaren 2014, tre veckan efter midsommar, som jag berättade detta, att jag var att jag gick ut på offentligt att jag var transperson. Så jag gjorde det 10 år senare. Så det var 10 år sedan jag gick ut med detta. Och jag som har följt mig länge, varit på Insta och här på tuben, har vi märkt en liten förändring som är till det positiva. Och eftermiddag ska jag med fira med far och min systerbarn några timmar. Jag käkar och pratar. Och det sånt. Så jag önskar er alla haft en trevlig midsommarafton. Så hörs vi i nästa video. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, så gilla och dela. Framförallt lämna gärna en kommentar. Läs alla kommentarer jag får. Men prenumerera på kanalen så kanalen kan växa. Till dig som inte prenumererar, gör det, som inte missar några bloggar. Men tills vi hörs nästa gång, kärlek, all kärlek och pussar och kramar till dig.